Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Exemptus Biluthyrning, Nyab och Däckia. Ja, Jonas, vad säger du först och främst om hemmamatchen mot Örebro i helgen? En bra match. Tycker vi startar bra. Sen andra lite ryckiga med mycket box och powerplay så där, men kommer tillbaka i tredje och gör en bra tredje. Och, ja, skulle väl ha vunnit den, men det är surt att torska i sadden där, men bara ta nya tag. Ändå rätt mycket mer smak från matchen? Jo, mycket att ta med oss. Många bra grejer där ute. Så det är bara att ta med dem nu till nästa match. Två matcher kvar på grundserien här. Börjar borta mot Färjestad i Karlstad. Tankar? Nej, men det är tuffa matcher i Karlstad och mot Färjestad. Det är ett bra lag. Så vi måste ta med matchen vi hade här senast hemma och få ut en ny insats här nu borta. Och fortsätta på det bra spelet vi har haft här de senaste matcherna och ja, fortsätta vinna. Hur är känslan i omklädningsrummet så här i slutet på säsongen? Nej, men det är bra. Det är bra go och ja, vi hade bra träning här också. Så det, ja, men vi ser fram emot avslutningen. Och för egen del då, där jag spelar back, forward om vartannat, hur är det? Nej, men det spelar inte så stor roll. Jag har sagt det förut, jag spelar där tränar vi att jag ska spela. Och blir det back eller forward eller center eller något så spelar inte så stor roll. Jag kan väl hantera det.